Välkomna. Vi drar igång. Ja. För klockan är prick och den har börjat räkna ner. Linnea Källgård heter jag. Jag är user experience designer. Jag jobbar med tjänstdesign på Tieto Every. Och jag är inte själv här idag och det kan vara ganska skönt. Utan jag är med Petronella. Ja, så mitt namn är Petronella Regen, art director på Tieto Every. Och vi kommer inleda dagen med en liten fråga. Jag tänker att svaret på denna frågan ska ni få bära med er här genom denna presentationen. Och det är nämligen, vad är det viktigaste i en digital lösning? Det absolut viktigaste är såklart att kunden ska kunna konvertera. Och konvertering kan se olika ut. För många av oss tänker vi att det är att ta en vara till varukorgen och sen checka ut. Men det kan vara mer. Och det är alltid att slutföra önskad uppgift. Så det vi ska prata om idag är några av våra 99 do's and don'ts. Vi kommer att prata om hur vi kan optimera de digitala lösningarna och hur vi också ser till så att besökarna kan bli kunder. För är det inte det vi ändå vill? Öka kundbasen och se till att säkerställa att vi har den absolut bästa upplevelsen i vår digitala lösning. Men för att kunna göra detta så måste vi först ta ett steg tillbaka och blicka bakåt och se hur har vi sett på varandra förr. Vi kommer att prata om tillgänglighet. Inte så mycket kring själva tillgänglighetsdirektivet, men det är någonstans det som ligger i bakgrunden. Och lite för att få varför vi kan tycka att det här är krångligt så vill vi backa bandet. Vi har pratat om Frista var här innan. De har funnits i nästan 100 år, började på 20-talet. Och det hände väldigt mycket de senaste 100 åren i Sverige. Det moderna Sverige har vuxit fram. Och när vi tänker att digitala tjänster har en inneboende tillgänglighet så är det inte helt rätt. För att vi har lite av ett förflutet. I det moderna Sverige som vi har byggt tillsammans de senaste 100 åren fanns inte alltid plats för de som var annorlunda. De som inte passade in, de fick slussas undan. De fick inte riktigt vara med i det här samhället. De hamnade ibland på anstalter och institutioner som till exempel det här som är Vipeholms sjukhus eller Vipeholms anstalt för de alldeles mest obildbara och sinnesslöa. Vipeholm ligger i Lund i Skåne och de som hamnade här kom från norra Sverige. Så att man ville sära på personer som inte passade in och man ville också sära på dem från deras familjer. Och har ni hört namnet Vipeholm så är det sannolikt därför att ni också har hört talas om de här kariesexperimenten. Så att varför vi väljer att ta upp det här och nu, det är för att det här bär vi med oss. Och vi känner att trots att det här nu avvecklades under 60-, 70- och 80-talen så får det inte bli fel igen. Vi inser att vi gjorde dåligt och vi vill inte göra om det. Och tyvärr så leder det här ofta till när vi pratar om hur vi ska jobba med tillgänglighet att vi gör ingenting. För då har vi i alla fall inte gjort fel. Och det är lite så vi vill vända, vi kommer att vrida och vända lite på de här begreppen. Men det är riktigt så vi kan tänka att tillgänglighetsdirektivet är bra. För det får oss att prioritera de här frågorna och det blir också tydligt vad som är rätt. Så att vi kan göra någonting. För det finns andra saker som är väldigt fiffiga med tillgänglighet. Och det är att om man gör någonting tillgängligt, då gynnar det alla. Och det finns en liten regel som jag brukar glömma bort. Därför har vi skrivit ner den. Men det handlar egentligen om att göra någonting tillgängligt eller det som är nödvändigt för 10% av befolkningen. Det eller förenklar för 30% och det underlättar för oss alla. Så att göra någonting tillgängligt blir ofta extremt inkluderande. Det finns ett otroligt bra exempel som jag vet att ni har använt här idag. Jag vet också att det finns i era hem, i säkert 3 rum i alla fall, åtminstone 1. Det är ett hjälpmedel, det togs fram för personer med reumatism och greppsvaghet. Men det visar sig, det är ett helt fantastiskt hjälpmedel. Det här vill ju alla ha. Jag talar givetvis om engreppsblandaren. Som sagt, ett hjälpmedel som vi kanske inte tänker på är ett hjälpmedel. Men när vi tänker på hur det var innan så känner vi att vem vill använda det där? Man kan få en chock om man råkar åka till England och de visar sig att de har 2 jättekonstiga kranar. Så att det här är ett typiskt exempel på när tillgängligt blir inkluderande. Och det som är nödvändigt för 10%, det underlättar för oss allihopa. Det som är extra fiffigt med just engreppsblandaren, för att det stannar inte vid att vi alla tycker att det är enkelt att kunna vicka upp den med armbågen. Det är till och med bättre för vattenledningarna. Det blir mer tryckutjämning. Så det som är tillgängligt är också bra för alla. Det är en sån triple win.
Så vill vi att man ska kunna jobba med tillgänglighet. Exakt. Så vem är tillgänglighet egentligen för då? Är inte det bara för personer med permanenta funktionsvariationer? Nej, precis som Linnea har sagt, är det inte det. Vi brukar prata om 5 olika kategorier när vi pratar om funktionsvariationer. Men de här kategorierna har 3 olika stadier. Nämligen de här. Den permanenta, ja, du kanske lever med en arm. Det kommer du ju göra resten av livet. Men du kan också ha brutit din arm och bara ha en att tillgodose. Det här är alltså en tillfällig funktionsvariation, en begränsad sådan. Och den kan vara kort eller under en lite längre period. Men den är tillfällig. Det kan också vara situationsbaserat, att du bär på någonting som gör att jag har bara en hand jag kan använda. Så vi hoppar in i de här 5 olika kategorierna för att ge lite konkreta exempel på hur det kan se ut. Vi börjar med synen. Ja, du kan vara blind. Du kan också ha gått igenom en ögonoperation som gör att du inte ser. Det kan också vara som så att du har solen i ögonen eller solen på skärmen så du inte riktigt ser. Tar vi hörseln som exempel istället, så ja, du kan vara döv. Men du kan också vara i en superbullrig miljö som gör det jättesvårt för dig att höra vad personen framför dig säger. Talet. Ja, du kan vara stum. Du kan också ha problem med den där förkylningen som inte har gett sig. Och jag har varit hes i 2 veckor nu. Det påverkar också. Om vi sen tar det kognitiva, så kan det ju vara som så att du lever med ADHD eller dyslexi. Det kan också vara så att du är i kontorslandskapet på jobb där kollegorna 3 bord bort håller på med ett väldigt liv som man är väldigt nyfiken på samtidigt som man försöker läsa sitt mejl och svara på det. Och måste göra om och om och om. Sist men inte minst, det motoriska. Ja, som vi inledde, utan en arm, bruten eller något dyrbart i sin famn. Jag tror ni börjar greppa detta. Så det jag kan säga och som vi bör ha med oss är att du och jag, vi kommer att drabbas. Det är nämligen 100% risk med åldern. Så har vi nu lyxen att få lov att bli äldre, ja, då kommer vi vara här på den här kartan. Det säger sig själv. Förr eller senare i någon version. Så jag vill att vi byter tankesätt. Vi tänker istället att alla ska kunna vara kunder hos mig. Återigen den här regeln som Linnea sa innan. Men också att se nu EU-direktivet och det svenska lagkravet som initiativ till att faktiskt prioritera detta arbetet. Att liksom på något sätt kunna våga möta kunderna i alla livets olika stadier, oberoende vilken situation eller tillfällighet de är i, eller permanent. Så med detta sagt... Ja, så nu vill vi veta hur man ska göra, eller hur man inte ska göra. Så att vi har samlat 99, vi kommer... Inte hinna alla, vi kommer att hinna några, men vi tänker att vi går igenom dem och sen får ni supergärna komma bort till oss och fråga om resten. Så. Men vi drar igång. Och vi börjar med ett ord som är på engelska, som inte riktigt finns på svenska, det heter affordance. Och affordance är en otroligt bra grej, för att det är att om vi ser en stor rektangel som har ett handtag på sig, så tänker vi, aha, det där är en dörr. Den kommer att gå att öppna om jag närmar mig den. Och det är exakt det som affordance är. Om vi ser en ratt så tänker vi, den går att snurra på oavsett om det är ett arkivskåp eller en bil. Och det är, när vi flyttar över det här på digitala upplevelser så är det så här. Om det är en rund pillerformad grej så tänker vi, det här är en knapp, jag kan trycka på den. Det behöver inte stå klicka där för att det är inneboende i utformningen, i affordance, att det är så. Och samma sak med understruken text. Det är en länk och jag förväntar mig att om jag klickar på den, då kommer jag vidare. När vi pratar om det här som en väldigt bra do, så är det för att vi behöver inte lägga någon tid på att lära oss det här. Vi kan det redan. Det gör att vi inte behöver lägga någon kognition på det. Vi kommer att uppfatta systemet som ett enkelt system. Vi kommer också känna oss lite smarta. En bra do. Verkligen. Och vi går vidare till en annan do, nämligen en sak i taget. Och det här går ut på att hjälpa användaren att prioritera. Vad är det viktigaste? Vad förväntas av mig här när jag är på denna sajten? Eller på denna delen av sajten. Det som kan vara viktigt att bära med sig här också, eller bra, är att det här är inte bara tillgängligt, utan det är även bra ur ett SEO-perspektiv. En sida, ett syfte, ett ämne. Så vi tar ett exempel. Jag har lagt min vara här i varukorgen och får upp den här pop-upen. Oj, här är 3 primära knappar och jag ska göra... Vi gör om och vi gör rätt. Här.
Och det är tre ord jag kommer att säga till er just när det kommer till en sak i taget. Och det är ska, kan, kanske. Ska ska man bara ha en någonsin när det kommer till den här one task at a time eller one action at a time. Men man kan ha flera kan och flera kanske. Så här hjälper vi användaren att veta att okej, jag ska till kassan. Jag kan också välja att fortsätta handla. Men det är den här prioriteringen. Så detta är en do. Vi tar en till don't. Det här är confirm shaming. Vet inte heller riktigt på svenska, det kanske är skönt. Men beteendet finns. Det är någon form av manipulativt sätt att skamma sina kunder till att göra någonting som de faktiskt inte hade tänkt sig. Det skulle kunna se ut så här. Jag vill avsluta en prenumeration så jag får så otroligt mycket mejl från en leverantör. Men då står det så här, åhå, du kanske inte vill få smarta tips om du blir rik och smal och stark. Du kanske vill vara ful. Vilket gör att jag känner inte alls för att bli så dålig. Jag tänker, okej, avbryt, jag vill inte vara med. Eller så måste jag känna skuld och skam och vara så här, ja, jag är ful och så osmart. Det här har vi, har ni sådana här exempel så får ni gärna säga dem till varför vi samlar. Men det här är confirm shaming, manipulativ språk som inte riktigt passar hemma hos våra kunder. Så det är en don't. Don't. Lyftet däremot, detta är en do. Och lyftet handlar om att med små enkla medel kunna lyfta den här lösningen eller på något sätt delen av sajten, digitala lösningen, ett steg uppåt. Vi har en kund som kom till oss och hade jätteproblem med att de fick felaktig data i sina formulär. Det vi gjorde var att vi tog ett steg tillbaka, tittade på den här situationen och valde att nej, problemet är egentligen inte formuläret. Det är att vi inte har en fråga innan formuläret. Så genom att bara ställa denna enkla fråga med två alternativ, ja eller nej, så kunde vi också minska handläggarnas tid med 50%. Under 2 månaders tid så sparade vi över 640 timmar för medarbetarna att lägga tid på de här felaktiga datan i de här formulären. Så våga ta ett steg tillbaka och köra lyftet. En do. Mera engelska. Det här är en don't. Det hörs nästan på namnet Roach Motel. Namnet kommer från ett varumärke som heter Roach Motel som handlar om insektsfällor och insektsspray. Och det är egentligen beskrivningen av att när det är väldigt lätt, ja förlåt, de har en tagline som är Roaches check in but they don't check out. Och det beskriver lite vad det här handlar om. Du kan alltså signa upp dig på en tjänst eller, ja, men det är helt omöjligt att försöka säga upp den. När vi pratar om digitala tjänster så kan det kanske ser ut ungefär ja, så här. Jag vill avsluta en prenumeration. Börja bra. Det finns någon text om att jag vill avsluta. Men det finns ändå en tydlig knapp. Avsluta prenumeration. Men då kommer jag hit. Oj, men du kan ju få 3 månader gratis. Och det är tidsbegränsat. Och knapparna har också bytt plats av någon anledning. Som jag inte passar med här utan bara trycker vidare. Så vips, så har jag ju tagit upp 3 månader till på min prenumeration. Eller om jag ändå hittar och avslutar prenumerationknappen trots att den har flyttat på sig, då kommer jag hit. Det blir lite hotfullt. Du kommer förlora all data. Läskigt och oåterkalleligt. Och knapparna har såklart bytt plats igen för att förvirra mig ytterligare. Jag tycker att vi stannar där, men en Roach Motel är helt enkelt där det inte riktigt går att avsluta. Och där är väl en tydlig don't och behandla inte dina kunder som kackelackor. Det är väl rådet. Nej, hygienfaktor. Då kommer vi till en do till, nämligen kontrast. Och den här är ju med lagkravet och också EU-direktivet. Den går ut på att text ska ha minst 4,5 i kontrastvärde och grafiska element minst 3,1. Behöver ni kisa lite grann nu så är det faktiskt poängen. För den översta texten stämmer inte, har inte rätt värde och den understa knappen har inte rätt värde. Jag vill ändå att ni ska bära med nu att även om det här är minimum 4,5 och 3,1 så är det inte det vi vill sikta på. Vi vill lägga oss någon bit högre just för att säkerställa att fler kan se. Oavsett vad man är för typ av belyst miljö. Så en do helt enkelt. Här kommer en till do. Ja. Klickytor. Vi har ju sett olika e-handlar och vi gör ganska mycket med tummarna nu för tiden. Så att en bra do, det är att tänka på tummar när man också gör sina menyer. Så att det får plats att klicka. Och tittar vi på den högra så får inte tummen riktigt plats. Så
Det som också Petronella sa, att med åldern så blir vi lite darriga kanske. Eller så har vi bara varit ute och stakat satan i Vasaloppet. Och vi är lite skakiga när vi ska beställa våra kastruller. Då är det bra om man inte hamnar mittemellan kastruller och grytor. Utan faktiskt 24 pixlar, hela tummen får plats. Gärna med lite skakutrymme. Mm. Och en liten rolig tumregel med den är just att när det kommer till ikoner och liknande, då brukar vi räkna 44 pixlar. För att det är måttet på lilla tummen. Så, fun fact. Dolda kostnader är en don't. Det här påverkar såklart förtroendet och tilliten. Och vi ska titta här på detta exemplet. Jag har lagt 2 varor i min varukorg. Jag tänker att det här blir 700. Och så kanske en liten leveranskostnad. Men... nej, hej. Vad betalar jag nu för? De här har ju inte jag valt. Ska de bara komma med här som något? Nej. Det här har mig personligen hänt några gånger. Jag avslutar aldrig det köpet och har väl inte jättegod attityd till det bolaget sen faktiskt. Så värt att tänka på, en don't. Kommunicera alla era kostnader med era kunder. De tål det. Och apropå de här olika don'tsen så brukar de också ibland, kanske ni känner till, kallas för dark patterns eller mörka beteendemönster. Och Indien har lagstiftat mot dem. Så att det är också ett sätt att bemöta tillgänglighet eller inkludering, att skydda användarna genom lagstiftning. Exakt. MLP. En do. Några av er har säkert hört begreppet MVP, Minimal Viable Product. Vi vill pusha detta ett steg till. Hur gör vi det älskvärt? Lovable Product. Jag kommer dra ett exempel. Hissen, ni vet den där plåtboxen som kan kännas lite klaustrofobisk, som fraktar oss upp eller neråt i byggnaden. Hur gör vi den mer älskvärd? Vi sätter in speglar. Jo, helt plötsligt så får vår väntan ett syfte, ett värde. Jag kan piffa till mig lite, busa med kidsen. Jag kan ta selfien som jag skickar där. Liksom. Du gör någonting mer utöver att bara frakta personen upp och ner. Du skapar ett värde med tiden och väntan. Så och för er som nu då vill veta den riktiga storyn sen bakom detta, för det här är faktiskt ett exempel, kom till Monton så ska jag berätta hela den. En till du är Jugad. Vi pratade om Indien, man kan inspireras från många olika håll. Och Jugad är en indisk filosofi som handlar om innovation. Och det är egentligen att det ska vara inkluderande, vi har pratat tillgänglighet och inkludering. Vi har pratat en flexibel användning och att det ska vara frugalt. Ganska ovanligt ord, men det är ju ungefär sparsamt eller nästan lite fattigt, fast inte negativt. Och det här är ju otroligt bra när man kanske ska göra sin minimum lovable product för att tänka lite mera, vi kanske skulle säga fulhack på min gamla båtklubb Gäddviken kallade vi det Gäddis standard. Men det är ett sätt att utmana och göra det, ja, vi visar väl en bild för det nästa lättast. Ja. Googla gärna Jugad. Det finns otroligt mycket uppfinningsrikedom. Det här är också anledningen till varför Indien har tagit sig till rymden för mindre budget än vad det kostar att göra Interstellar med Sandra Bullock. Ja. Så känns detta relevant för just dig? Låt oss göra ett litet tankeexperiment. Vilka miljöer är din lösning optimerad för? Ser det ut så här? Lugn miljö, bara en laptop, inga störmoment. Åh, gud vad skönt. Nej. Verkligheten kanske mer ser ut så här. Min gör det i alla fall. Och man kan ju tänka här, vilka do's and don'ts möter hon? Eller den här herren? Vi blir som sagt nämligen äldre och vi har inte råd att exkludera en väldigt köpkraftig målgrupp. Det är nämligen så att de senaste 50 åren har vi sett att vår ålder på 60 och över ökat med 65%. Motsvarande hela befolkningen på bara 30%. Och det som är roligt här är att när vi fyller 45 så börjar ögat åldras. Så de där terminalglasögonen, ja, de hänger snart på näsan. Och sen också att de här ofrivilliga smådärningarna, de kommer också med åldern. Så återigen, har vi lyxen att bli äldre, då kommer vi behöva lite extra stöd. Så våga utforska hur du inkluderar fler. Och som sagt, det som är nödvändigt för 10%, förenkla för 30% men underlätta för oss alla. Så låt din lösning bli så här harmonisk. Jag tycker den är helt underbar. Han dricker kaffe och flingor är där också i den här skålen.
som inte blir soggiga, hoppas jag, och har ett barn i knät och kan enkelt konvertera ändå, utan att behöva bry sig. Det är min målbild. Om du vill testa din tjänst så har vi faktiskt ett litet kit där vi kan göra lite ofrivilliga skakningar. Vi kan störa din syn lite. Så att om ni kommer förbi våra monter så kan jag och Petronella assistera er. Så kan ni få testa ungefär hur tillgängligt det är. Mest på skott, men också för att faktiskt inse. Och om du är nyfiken på fler do's and don'ts så kom bort eller kom fram. Jag tror att det inte är någon efter här nu. Jag vet inte riktigt hur det ser ut med ordningen, men annars så är vi kvar en stund. Absolut, och annars hittar ni oss i vår monta. Tack för att ni lyssnar.